sidan och då går det inget bra alltså. Och under de här incidentkontakterna som jag har pratat tidigare om så uppkom ett nytt mål. Och det var den amerikanska SR71 Blackbird. Ett typ av spaningsflygplan som startade i England gjorde samma tur i Östersjön varje gång den kom in där. Den kom på civil färdplan som man hade alltid koll på när den kom. Och då hade vi utarbetat ett speciellt anfallssätt att ta den här. Stridsledningen frågade om jag hade bränsle för en höghöjdskontakt. Och svarade man då ja, så blev man ledd till Ölands södra udde. Steg till 8000 meter eller däromkring. När man svängde runt norrut igen, då var alltså SR71 runda Gotland i princip. Steg man, tände efterbrännkammaren så man fick överljud, steg med minst Mach 1,2 emot den. Då. Och den gick lite varierande höjder, men omkring 22 000 meter med Mach 2,2 kanske, eller ibland fortare. Var det en riktigt fin dag så såg man dem uppe mot det blå och vi gjorde alltså lyckade robot 71-anfall på dem jämt med då naturligtvis fungerade robotar. Vi sköt aldrig något skarpt på dem. Och man såg den emot det här, alltså på den där höjderna då, vi säger över 16 000 meter, där det inte är himlen blå längre utan den är lila eller svart. Men man såg alltid flygplanet, det kom, hade alltid en strimma efter sig utav deras speciella motorer som man kan kalla för RAM-motorer. Som är i princip som en eftermekammare. Som man, det krävs på den höjden. Och vi hade, även våran motor krävde överljudsfart för att överhuvudtaget funka på de här höjderna också. Sådana här insatser har jag gjort många. De kom samma spår varje gång, utom en gång när de fick ett enmotorproblem. Och fick gå ner över Gotland och ville inte styra höger utåt Sovjetunionen utan de svängde vänster mot Sverige. Kom ner på lägre höjd. Jag var inte i luften där vid det här passet men enda gången som de har kränkt faktiskt svenskt territorium. Men det var ju av nöd så det gick ju bra ändå.